Jag bara tar bort lite tagspån för mina brillor. Jag slipade en innerdörr igår kväll. Såg nu att jag inte tagit bort det. Så. Bäst med mitt jobb är en kombination, tror jag, av alla möjligheter. Jag tror att det är ett pass stort bolag. Att jag har liksom kunnat göra massa olika saker på PwC liksom, så länge jag har jobbat igen. Jag har nästan bara jobbat på PwC sen jag tog min masterexamen. Så att liksom, ska man säga, valfriheten och möjligheterna, tror jag är det som jag tycker är det bästa. Jag önskar att jag visste att det är ganska mycket upp till mig att forma min karriär och min framtid där. Nu har jag som sagt, jag har gjort massa olika saker på PwC och jag har bland annat skrivit business case för att skapa en roll som inte fanns innan. Och det var liksom, även om du har världens bästa chef så kommer inte chefen vara tankeläsare och veta vad du vill göra. Och jag var jättenära på att sluta, för att jag gör det här som jag gör idag, men jag visste inte om man kunde göra på PwC. Men det gick ju, alltså jag behövde bara, inte bara fråga, men jag behövde liksom göra ett case, och man kan faktiskt göra skillnad själv. Men jätteviktigt att veta att man, det ligger i dina händer liksom.